Vi har lyssnat på Ted Gärdestad och Annika Boller. En del artister kan ha det lite besvärligt ibland. 1978 så kom var följande solisten som vi ska höra strax, Kikki Danielsson, med. Och rönte ödet att dela första platsen med Björn Skifs. Sen blev det omröstning och Björn Skifs vann och fick åka till Paris. Men Miss Decibel fick stanna hemma den gången. Här har vi nu grupperade gruppen Chips som jag skulle vilja presentera så här. Lasse Westman, Lisa Magnusson, Monica Barvén och Mats Rådberg. Och här sitter Lasse Holm som väntar sångsolisterna. Och Lasse har gjort text och musik tillsammans med Torgny Söderberg, den utomordentligt flitige. Arrangör är alltså Rutger Gunnarsson. Melodin heter Mycket, mycket mer. Och soloartister Kikki Danielsson och Lasse. Lyssnat på Chips.